Det jag tycker det är skönt att gå ut helt osvenskt. En onsdag tacklas rött, va? Som man gör i resten av Europa, typ Bulgarien, Danmark liksom, va? Svenskar är ofta rädda och börjar prata på krogen, va? Så vi litar på att staten ska para ihop oss och ge oss Ikea-soffer och personer, va? Liksom, va? Så, du har någon sagt till dig att du är väldigt osvensk, va? Så, seriöst, vad gör du ikväll, Puma? Ska du hem och börja värbli? Så blyg, rädd för möten, trist, svensk, mellan mig och vågar inte stiga. Aj fan, så vad svenskt, alltså. Filiensia, filiensia.